Hallå och välkomna till Livet på hotellet, där vi tar reda på vad vi idoler gör om dagarna när vi inte är och sänder. Men det här är ju lite pinsamt, men det är faktiskt ingen här idag. Men vi ska faktiskt spela in hos Bagge på Ekerö. Vi sticker dit istället. Kom. Välkommen hem till mig ska jag vara. Just nu ska vi skapa magi med idolerna i min studio, The Dream Studio. Häng med. Kom igen, sörre. Det är här inne de är, sörre. Allihopa. Här skapas det magik. Det är jätteroligt. Det är Andreas Karlsson som har fått ihop en underbar låt som vanligt. Han är en fantastisk låtskrivare och vi får lov att vara här och sjunga in den. Så det är en låt till insamling för UNICEF som släpps nu på fredag. Så vi ska framföra den på fredag. Det är en fantastisk fin låt och alla idoler är här faktiskt. Det är roligt. Och nu har ni stått i studion en liten stund. Hur känns det? Hur går det med er? Det att få lov att vara här i Anders Bagges underbara studio är fantastiskt. Det är ett sånt här, ja, det är magi i varenda litet hörn här, så att det är jätteroligt och det känns väldigt, väldigt bra. Det är så många, vi är så olika i våran stil sångmässigt, idolerna i år, så att det blir en väldigt udda låt. Väldigt, väldigt bra. Roligt. Kärlek! Ja, som ni hör så håller vi på att spela in här nu. Så att, jag måste egentligen in och fortsätta. Men kul att ni hängde med. Ni får höra resultatet snart.